oss berätta lite vad du känner inför det här årets januari-turné. Du är lite rutinerad i sammanhanget. Ja, man har ju varit med en gång förut, så man har väl lite högre krav på sig själv. Man vill väl visa framfötterna ännu mer och visa att man kanske har en plats eller en liten möjlighet att vara med i ett EM i sommar. Är det ett av dina mål? Det är klart att det hade varit otroligt roligt. Sen är det inget man går runt och funderar på. Om att fokusera på träning och göra det bra i Elfsborg. Sen förhoppningsvis kan man göra någon bra match här på januari-turnén också. Få med sig lite självförtroende för vårsäsongen med Elfsborg. Vad känner du och de andra spelarna när ni kommer hit, alltså för den här turnén och för de här träningarna? Nej, men det är klart det är inspirerande. Man vet att här med Elfsborg så är det vårt fys och löpningar, och vi får åka ner hit och spela matcher på försäsongen, så det är klart att det är skoj, och man har sett fram emot att dra igång. Det är gött att säsongen snart ska dra igång. Om du ser på, du talar om dina möjligheter här, om du ser på dem, det är realistiskt, och vad skulle det krävas, tror du? Alltså, det är klart det är otroligt tufft. Jag var ju med i ett EM-kval i somras, fick chansen där. Men det är klart att man kanske inte har de största möjligheterna heller. Men visst finns det en chans, och gör man det otroligt bra här nere och sen en bra vårsäsong, så finns väl möjligheterna. Det finns inget annat att tro på i alla fall. Skönt, då siktar vi på det. Ja, lycka till.